God morgon, klockan är 06.58 och jag ska gå till bussen om typ 10 minuter, eller bussen går om typ 10 minuter. Och detta är då vloggvecka dag 3 blir det. Och det är tisdag, så jag ska inte göra så mycket idag, jag har ingen träning eller någonting. Men senare ikväll, eller direkt när jag kommer hem från skolan, måste jag redigera vlogg 2 som ska upp idag. För jag hann inte redigera klart den igår kväll, så jag måste redigera den när jag kommer hem idag. Och sen ska jag också redigera den här. Men jag ska i alla fall gå till skolan strax. Jag ska visa vad jag har på mig, tänkte jag. Jag hade den här tröjan, det är så svart, såhär tjock tröja. Och jag bara, man bara, sen är det något tecken här. Det är såhär, vad ni ser. Ignorar igår den härifrån. Jeans från H&M, samma som jag hade igår. Ett skär från Nelly. Och sen har jag svarta strumpor bara. Och sen ska jag ha min vanliga jacka som jag alltid brukar ha. Nu ska vi ha idrott. Idrottskläder. Ja, och jag tror Molly är redo för idrott. Yes, I'm ready. Ja, ni kan ju då ta alla sidor snabbt, men kan du ta det till Sirundsvik Uppdal och sen kan ni scanna en snapkod. Ja, för hon är lite cool. Alltså, vem skriver DGR? Oj. Vi ska idrotta, jag tror vi ska dansa. Usch, vad tråkigt. Jag dansar som en jävla kärl. Det blir kul. Jag har precis kommit hem och jag ska ta någonting att äta, tror jag. Nu, för att jag är hungrig och mitt hår är katastrof. Jag har precis satt uppsatt. Det är Hugo som håller på att leka. Han är så himla slav. Jag ska i alla fall ta någonting att käka nu. Och sen ska jag nog gå igenom några kläder. För Amanda har rensat ut sin garderob. Så jag ska nog gå igenom dem och kolla lite vad det är jag vill liksom ha. Och vad det är jag inte vill ha. Och sen ska jag redigera min video. Eller det ska jag först och sen ska jag göra kläderna. För den ska då upp idag och jag vill gärna ha det klart liksom. Men nu ska jag i alla fall ta någonting att käka. Jag blev precis klar med min video, alltså verkligen för en minut sen. Så jag ska göra min thumbnail och lite sånt nu. Medan jag håller på att spara ner den här från mitt redigeringsprogram. Så att jag sen kan ladda upp den. Och klockan är förresten 16.16. Så den kommer inte komma upp så sent. Och det är skönt. För att nu sen kan jag börja redigera denna vloggen. Så att jag inte ligger så långt efter. För det är bara jättejobbigt när jag ligger långt efter. Så det är väldigt skönt att jag redan är klar med videon. Och den blev 10 minuter och 29 sekunder lång. Yes! 10 minuter lång. Jag har nått mitt mål. Så när jag har lagt upp den här videon, eller lagt den på premiär, typ vid 18 kanske, så kommer jag gå igenom de kläderna man har rensat ut, tänkte jag. Jag har precis redigerat klart min video, eller jag har precis lagt upp min video, eller lagt den på premiär, så den ska komma upp typ om en halvtimme eller något sånt. Men jag ska gå igenom Amandas kläder här nu, så jag har lagt dem alla kläderna här. Och så ska jag då ta, eller det jag ska behålla ska jag liksom lägga in här, och det jag inte vill ha ska jag lägga in någon annanstans. Jag vet inte vad, men jag ska i alla fall gå igenom dem nu, tänkte jag. Jag har nu valt ut vad jag liksom känner att jag hade kunnat använda och lagt det här. Och så ska jag testa det. Så den där var en hög som jag nog inte vill behålla. Så jag ska testa detta nu. Jag höll på att testa kläder ett tag nu. Och jag kan visa lite mer sen så här, vad för kläder jag valde. Lite grann sånt. Men vi ska i alla fall gå ner och äta nu. Och jag är faktiskt ganska hungrig, så det ska bli gott. Men detta var en av tröjorna som jag fick. Men sen kan jag visa några mer kläder sen. Jag har precis käkat och nu ska jag fixa till det här, för att det kan inte vara så. Alltså jag kan ju inte sova liksom när det är massa kläder i min säng. Så jag tänkte att jag skulle hänga upp vissa kläder här och vissa i lådan där. Men om ni ser här bakom så är det ganska katastrof där, så det gör vi med den, tänker jag. Jag orkar inte riktigt visa exakt allting jag fick, men ni kommer ju se lite granna nu. Och det jag inte vill ha sen kommer vi skänkat. Men här är då två av tröjorna jag fick. Det här är lite mer tjock tröjor. Alltså jag orkar inte gå. Kalla frusna kläder när det är pisskallt ute. Det kan liksom bli sommar bara. Hur så kan det vara? Så
det där, det är nog alla kläder som är tillåtna att hänga här. Alltså som är lite mer svart, vitare. Och sen har jag ju byxor och lite andra tröjor som är lite mer rödaktiga typ. Och de vill jag inte ska hänga här för att det passar inte in i mitt rum helt enkelt. Just det, sen måste jag också byta lakan på min säng. För att igår bytte jag så här halva påslakanet. Alltså det som sitter ovanför täcket. Men jag orkar aldrig byta det vita som är liksom skydd för madrassen typ. Så det måste jag göra. Det är mycket jag måste göra idag. Jag måste plugga, jag måste regissera. Jag har så himla mycket att göra. Jag skojar, jag har säkert ingenting att göra jämfört med många andra. Kalla den här klänningen fick jag. Och jag har nästan exakt likadan. Den här har sån här band som ni ser. Den här alltså, har ni säkert sett mig i somras på mig. Som är liksom, de är typ precis likadant material. Fast den här ena har band. Och den ena inte. Plus att den är lite kortare tror jag. Och lite. Tyckte bara att det var intressant att veta. För att någon vill ju köpa en klänning nu när det är 50 minus ute. Alltså jag vill så gärna att det ska bli sommar. Jag orkar inte med det här skitvädret. Piss. Jag har lite kläder här borta, ingen aning om ni har med, som jag ska sätta in där också. Två klädesplagg hade jag som jag skulle sätta på den här gallin också. Gud vad mörkt det blev då. Det är för att det är så himla mörkt ute kanske. Pucko. Ska jag nog plugga lite matte, för då har jag det gjort sen tänker jag. Och så slipper jag göra det senare ikväll. Jag tänkte plugga matte, men jag vill så bara plugga på mitt skrivbord, eller sminkbord. Och som ni ser, det är katastrof, så jag kan ju inte lägga mina böcker där. Så jag ska bara plugga ner lite där nu. Och sen ska jag plugga matten, för jag brukar plugga i sängen men jag får aldrig någonting gjort då. Så jag får mer gjort när jag sitter där på mindre tid, alltså betyder att jag behöver plugga mindre. Så där är detta för räcka, det gick snabbt. Jag har bara pluggat mest upp det på bänken och lite här med så att jag ska få plats. Och ni får tycka jag är äcklig, ni vill. Alltså ni får kalla mig äcklig, men jag orkar inte sen i min disk och... Det får vara hur äckligt det är. Jag bryr mig inte. Tur att det inte är ni som bor i mitt rum om ni tycker det är äckligt. Jag ska i alla fall plugga nu. Jag pluggar ett tag nu och sen sätter mig och redigerar lite grann. För att jag behöver och jag ska inte sätta mig och kolla på YouTube. Utan nu blir det redigering. Klockan är nu typ 8 eller något sånt. Och det finns inget mer för mig att filma idag. Så jag tänkte avsluta denna videon. Och jag hoppas att ni gillar den. Och ni får inte glömma gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi imorgon. Hej då!